Klart. Ett. Två. Kör. Då kommer ett slätt Hans Jaguar strax ur svängen. Treåriga hängsten efter Jargas, Sönnanslättens Tinny, ska upp för 500 meter. Ett slätt Hans Jaguar kommer då till 500 meter. Vi klockar detta i krakterna kring 2.37. 2.37 klockat på ett slätt Hans Jaguar, strax varvet kvar. Då kommer Ida Blücher alldeles strax upp för 1000 meter med ett slätt Hans Jaguar. Ett slätt Hans Jaguar och Ida Blücher kommer till 1000 meter i klockavarvet i krakterna kring 2.33,6. Och då är kvalhästen i mitten av slutsvängen, har cirka 300 meter kvar till mål. Och då är det bara upploppet kvar för ett slätt Hans Jaguar. Och då kvalhästen i mål, stora banan åter öppen för värmning.